spelades in torsdag 23 augusti klockan 2:04 förmiddag. Ja, jag vill ha svar på varför det är flera program på P4 på radio nu mitt i natten. Klockan är 2:03 och jag har, det går inte att få in annat än dubbelprogram. Vad fan, att allting bara är fel jämt och jämt och jämt och jämt. Jag blir så jävla less på det här. Och det är bara störningar och störningar, och betalt ska ni ha för det. Hur ska jag få veta när ni ringer upp mig om jag nu skulle lämna telefonnummer då? Jag vill ha ett svar direkt. Nu vill jag ha ett svar. Jag blir så jävla arg på all sån här jävla skit jämt. Dyrare och dyrare blir allting, och sämre och sämre och sämre och sämre. Det är ju ingen kvalitet på någonting. Det går inte att höra på TV, det går inte att se på honom, det går inte att lyssna på radio, det går ingenting. Det är bara fel och fel. All den jävla felen har höjda avgifter i ett kör. Lägg av med det här och försök att skit i alla de här nymodigheterna. Försök att få det som har varit gammalt att fungera först innan ni ger er in på alla de här jävla internethelvetena och jävla skiten. Och tekniken hit och sms dit och jävla skit hit och dit. Har ni hört mig att jag är förbannad? Och laga till det här radion jävla omgående. Jag ska höra nattradion, jag ska höra det fri. Förbannat. För att spara, tryck 1.